En röd tröja bakom sig, alldeles precis bakom sig med nummer 9 på ryggen. Larek, ja. Vad säger du? Då är det bra. Första halvlek är igång. Ja, men det är varmt. Det är varmt. Mm. Hur har du laddat upp för att klara av den här värmen då? Jag vet inte. Druckit mycket vatten och sådär? Nej. Nej. Inga enda doppar. Nej. Vad tycker du om att spela fotboll så här då? Med... Jo, det är roligt. Tillsammans med ministrar och grejer. Ja, är man nervös då eller hur? Nej, jag vet inte vilka det är. Nej. Utan, du känner att du fokuserar på din match istället? Ja. Ja. Anders, spelat några minuter här nu. Hur känns det? Tufft! Det är varmt, men det är riktigt roligt. Ja. Ja, det är varmt, laddat upp mycket vatten och sådär. Jag har mest blivit konferenskaffe om jag ska det är inte den bästa uppladdningen. Nej. Men det är kul att få röra lite på så här. Ja, hur är tempot här då? Bra! Mm. Det är så kort plan också, så det blir ju snabba omställningar på båda håll. Ja. Man måste vara med i båda ledderna. Mm. Och du har hunnit med att värma upp och så innan du kom hit, eller? Nej, det blev direkt från Säpo-seminariet hit. Jag får värma upp på plan lite. Underbart, underbart. Fyra, tre. Matchvinnaren? Ja. Va? Ja, hur var det att spela matcher då? Ja, det var det. Ja, vad var det som var kul? Det är nog att spela med politikerna. Ja, det gör man inte varje dag. Hur var det innan? Var man nervös eller hur kändes det? Nej, jag tyckte inte det var så farligt att jag spelade förut. Jaha. Anders, du får berätta lite. Hur är det att spela den här matchen? Det är jättekul. Det är ju, tycker jag, Almedalens höjdpunkt. Ja, det är så. Vi älskar att spela fotboll, så får man vara med och spela med det här underbara gänget. Mm. Det är riktigt roligt. Ja, det här underbara gänget säger du. Hur viktigt är den här inkluderingsgrejen som vi håller på med? Den är ju jätteviktig. Och den visar ju hur sport kan liksom förbrödra och få ihop folk från olika bakgrunder. Mm. Så jag tycker att det är en riktigt bra idé med Unified. Ja, men matchen då? Jag tycker det var bra. Vi tog ju ledningen tidigt. Jag tyckte vi hade kontroll över matchen. Sen i mitten av andra så vi släpper upp dem. Får 3-2, 3-3. Och där började det kännas skakigt. Men sen så kom vi igen och dunkade dit. Vad heter det? 4-3 och vinner matchen. Rättvis tycker jag över hela matchen. Ja, du tycker det. Ja, det tycker jag. Tycker det. Vad hade du för mål inför matchen? Att trycka till något när ram får käka gräs. Men hur gjorde du inte det då? Nej, det vart inte så idag. Nej. Det blev inte tillräckligt mycket närkamper. Nej. Men lite missnöjd med det, eller hur? Ja, lite. Ja. Det har varit roligt att man har tryckt in någon av dem där.